Hei, det Tina Bekk fra Vakurleiki.fo, og i dag så det leygardagur, og i morgin, sånn det så ble det et páskaregg. Så jeg vil si om hva vi gjør dere egna páskaregg. Det flott? Det är min lilla quiz han har på sig som är till en Jesus på ett krossnummer och papper. Och han börjar ett krossnummer för att jag ser där så ser vi bara ett tryck på han kommer vara fräst. Och till näka av sådana som vill komma. Vi gläst om samma vi ökar familj. Tack för idag!